Välkommen till Kontratim TV. Vi är här på Ölandsgården då, som ligger på Öland. Det är ett stort land, en stor ö på utsidan av Sverige. Vi är så heldiga att ha med, jag kallar han för hövding. Han är en profet och en evangelist, den starkaste som jag vet om. Och vi ska få hälsa på Roger Larsson. Tack för att du ville komma. Tack så mycket för det. Jag är väldigt intresserad av det här programmet och möta er som lyssnar också. Och du får gärna ställa frågor. Och det är förpliktande när du säger så här till mig att jag är en hövding. Och att jag har den profetiska evangelistens tjänsten. Det blygs jag inte för. För det, att det är inte genom mig själv det sker någonting. Utan genom den helige ande. Så du som ska lyssna till det här, ta emot det jag har att säga. När var det du blev en kristen, Roger? Ja, jag var ju helt barn kan man säga. Det började ju då i vår gamla medeltida kyrka där uppe i norra Sverige. Jag växte upp bland 8 syskon. Vi hade väl inte så mycket av det här världsliga goda. Det var inte något kristet hem jag växte upp i. Men tidigt så kände jag det att jag skulle gå till byns kyrka på söndag förmiddagarna och bara finnas där och gå där och titta på när Kanton spelade på orgeln och jag såg hur prästen gick igen upp till altaret och det tog mig tag i mig. Och sedan så hände ju också det att några ungdomar kom en sommar och reste upp ett litet tält och vi trodde att det skulle bli tivoli och lite kul så här, och det blev verkligen kul också. För att jag var den första som gick in genom tältöppningen. Och jag fick böja mina knä där på gröna ängen och blev frälst 13 år gammal. Så där startade. Det var det som var starten. Det kan man säga. Men frälsningsarmén har stått väldigt starkt för dig. Frälsningsarmén? Ja. Ja, det kom inte så tidigt in i livet så. Jag flyttade då från min hemby byggde jag som det heter och sökte mig ner till södra Sverige till Jönköping och där såg jag frälsningssoldaterna stå på torget och sjunga och spela och det fascinerade mig genom deras frimodighet och sådär. Men jag kom inte med Frälsningsarmén då. Det var stora pingkyrkan där jag hade mina kompisar och jag blev döpt där och kom med i den församlingen. Och sedan så kom jag också att gå på bibelskolan och bli evangelist på 1955. Så gick jag bibelskolan i Göteborg och blev då kallad till evangelist på en plats som heter Ljungskile. Och där var min första tjänst, vara banbrytare för den platsen för evangelium. När var det liksom, eller när var det du begynte att se ting som skulle ske senare. När var det du kände att det var liksom det profetiska som kom in? Ja, det gick ju en tid. Jag blev andedöpt. Nådegåvorna växte till. Jag kom senare upp till Norrland. Kom att bli Frälsningsarméns kårledare, ungdomssekreterare. Och sedan då var det en tid där när jag kom upp till Kittifjället. Där Gud bara sa till mig, jag vill ta dig avsides. Så jag vandrade upp genom den här fjällstigen. Föll och snavade över stenar och rötter. Men Gud kallade mig upp på berget. Och där uppe på berget blev jag bara nedslagen av Guds härlighet. Det var ingen konferensupplevelse. Det var en Jakobskamp. Man får alltid gå igenom Jakobskampen och svårigheten innan, och förkrosselsen innan Gud ska börja få bruka igen.
Och så hände vid det här tillfället. Gud sa till mig att jag skulle gå ner och ha kraft från honom att bota det sjuka. Tala profetiskt in i människors situation. Ha klarspråk då det gäller församlingslivet och det andliga ledarskapet. Och i sanning av Guds kärlek uttala ordet som för oss tillbaka till urkristna församlingens kraftkälla. Du har sett ganska många ting som skulle ske över Sverige eller kanske över hela Europa. Ge någon exempel. Ja, det finns väl väldigt många, både det små och stora. Det som sker på mötena i så här enskilda profetiska tilltal till enskilda människor, det fascinerar mig och gör mig väldigt stark inför Gud. Det går bra att stå och säga globalt, så säger Herren, om ni inte gör omvändelse blir det ingen väckelse. För det vet vi. Men när den här tjänare går in i gudstjänsten och ser att där är det kräfta som behöver befrias. Där är det en pastor som har begått synd och orättfärdighet som måste falla ner inför Gud och göra bättring. Och där finns det en familj som håller på att splittras sönder. Det är det här, just det här, de här konkreta profetiska orden för att upprätta människor och hela dem. Det har gjort ett väldigt starkt intryck på mig när Gud talar. Du har haft tidningar, du har haft TV, svensk TV efter dig, som har velat dokumentera en del av dessa miraklerna du har fått lov att se och du har fått lov att förmedla till andra. Vad är det som har varit något av det starkaste? Ja, det är så väldigt, väldigt många. Och jag kan ju plocka... Ja, den senaste boken nu som kom ut, där är boken titeln Undren bakom alla rubriker. För det var ju väldigt rubrikernas... Och vad man skrev i aviser och så här vidare. Television, Sveriges Television, gjorde en dokumentärfilm och kostade på 250 000. Och de här... TV-männen, ljusteknikerna och producenten, de följde mig då där på flera möten och dokumenterade det här, vad Gud gjorde. Och det finns ju, många i tidningar har skrivit, och därav den här boken då, Undren bakom rubrikerna. Du frågade om vad de största under som kunde hända och ske. Det är... när en själ kommer och är olycklig i sitt liv och känner att jag har förbrukat livet till inget värde. Och så finns Gud där för dig som har skapat dig och vill ha dig tillbaka. Och då vill jag visa Jesus för dig. De här sårmärkta händerna som blir fastspikade på korset. Genom hans sår blir du frälst, blir du helad. Största undret när själen blir frälst och förändrad. Sedan då kroppens helande. Och jag har fått vara med om när människor blir helbrägda gjorda. Resta upp ifrån sina rullstolar. Blinda fått sin syn. Cancersjuka har kommit och berättat. De har blivit helbrägda gjorda. Och vi har läkarintyg på vad som har hänt och skett. Jag kan berätta om en liten pojke som heter Andreas. Jag har möte i en stad här i Sverige. Och det fanns lite av tro i den här församlingen jag kom dit. Så den pastor sa så här att här samlar vi inte så mycket folk. Det lilla läktaren vi har, den är bara mycket skräp på och sånt här. Så jag sa så här att nu ska du inte tala otro. Nu ska vi tala tro. Och vi ska öppna dörrarna så att det ska strömma in folk här på kampanjen och mötena. Och vi gjorde så. Vi öppnade dörrarna och folk kom. Det första mötet jag hade så var det fullpackat med läktaren fylld med människor. Och så då kom det en man in.
Jag hörde hur han körde in med sin motorcykel in på kyrkgången där. Och så kom han in med läderkläder på sig och hjälmen i sin hand också. Men han fick ingen plats att sitta i kyrkan, så han gick upp på läktaren. Och då sa Gud till mig: gå ut upp på läktaren och säg att du har kommit på rätt plats. Du har en börda för den 4-årige son som har cancer, kräfta i lungan, levern och njurarna. Du ska bära honom hit på dina armar och jag ska röra vid honom. Lördag morgon kom, de ringde på dörren. Jag bodde då på Frälsens Arméns lägenhet där. Och när jag gick ner och öppnade dörren så fick jag nästan som en chock. Jag hade talat om att Gud botar sjuka. Och när jag fick se den här lille 4-årige pojken vara i famnen på sin pappa, likblek, en liten hårtofs, och liksom han var överlämnad till pappa och mamma att vårda honom den korta tid jag har kvar, så backade jag, minns jag. Och då kände jag, är det framgångsteologi att backa? Men det är så här att tro och tvivel, det står väldigt nära varandra, det nöter på varandra. Och jag gick in till botbänken och bad: Herre, rena min tro. Du har kallat honom hit och nu ber jag, rena min tro. Och det var precis som en läkare går in på en läkare och tvättar sig i steriliserat vatten för att gå ut och göra en operativt ingrepp. Och när jag kom in i lilla rummet där de sitter och jag böjer knä, tar fram en lilla oljeflaska och jag ber för pojken, så känner vi, det kommer som en varm ström emot oss. Då säger jag så här: Andreas är helad. Åk hem med honom. Han är fullständigt helad. Och så gick det några månader och jag var borta på utlandsresa. När jag kom tillbaka så fick jag brevet. När man berättar i brevet att han har varit till läkare på Uppsala Akademiska sjukhus och att det finns inga tumörer kvar i hans kropp. Så gick det 6 år. Då var han 4 år. Det gick det 6 år. Nu är han 10 år gammal. Jag hade aldrig träffat honom. Så kom jag till en plats som heter Köping. Så ringer telefonen. Så är det en liten grabb som säger: ja, hej Roger Larsson. Jag heter Thomas. Andreas menar jag. Och vi bor här i Köping. Och vi ska komma på ditt möte ikväll. Här kom, får du prata med min mamma. Och jag pratade med hans mamma. Och då sa hon det att hela skolklassen ska komma till kyrkan ikväll tillsammans med lärarinnan. Och du får träffa Andreas som blir helad. Och de kom till mötet och jag ropade fram honom. Och jag lyfte upp honom och jag dansade med den här unga pojken som nu var 10 år gammal. Och han blev fullständigt helbrägdad jord. Därför att hans pappa gjorde en troshandling. Ta motorcykeln och far till Frälsens Armén i Arboga. Och går in och sätter sig på en liten trappa på läktaren. Och jag hör Guds röst gå och tala till honom. Fantastisk. Amazing. Jag vet inte hur många uttryck, men det är halleluja. Amen.
Roger, du har fått varit med och sett en del katastrofer som ska ske över vårt land, både Sverige och Norge och ja. Jag tror att det är profetens uppgift att ha en ständig kommunikation med Gud. Att höra honom tala. Och att man har ett lyhört öra, men också ett seende öga. Vad man ser och vad man hör, det är profetens viktigaste uppdrag. Och så länge man håller sig nära korset och nära Jesus, så talar man inte av sin egen sak, utan man talar det Gud, den han sänder, talar hans ord, och det är sanning. Det har kommit varningssignaler om faror som kommer. Och jag tror det är att varna Guds folk. Så nu senast, för 14 dagar sedan, så var jag i Norge på en plats som hette River i Tönsberg. I Tönsberg, ja, sommarkonferensen för 14 dagar sedan. Och jag fick en sån nöd för Norges situation. Och då säger jag så här, inom snart kort så kommer en stor fara i den nationen. Och det blir alldeles stilla. Och så tar jag Norges flagga som hänger, finns där. Och så går jag och lägger den här korsmärka, den norska flaggan, över det andliga ledarskapet som finns i den här konferensen. Ta ert ansvar, säger Herren, och upprätta. Läkare i Jesus Kristus. Han vill hela dig, och all ära gives till honom. Halleluja. Så ta det emot. Och har du inte Jesus i ditt hjärta, ropa, ropa till Jesus. Jesus, finns du? Fräls mig. Finns du? Läk mig. Finns du? Hela mig. Halleluja. Det var som Petrus när Jesus kom på vattnet och gick. Och lärjungarna satt i båten. De blev skräckslagna vid det första. Är det en spöke? Är det en vålnad? Vi har varit fiskare hela vårt liv. Vi har varit på sjön hela vårt liv. Vi har inte aldrig sett någon komma och gå. Men vad gjorde Petrus? Han frågade, är det du Jesus? Så bjud mig att komma. Vad svarade Jesus? Kom. Petrus steg över relingen och började gå mot Jesus. Det höll. Sen står det att han tittade sig runt omkring på vågorna, på det som var runt omkring, och då började han att sjunka. Men han ropade Jesus i djupet. Och då var handen och drog honom upp. Vad vill jag säga med detta? När du ropar till Jesus så säger han, kom. Kom du som är sargad och slagen. Kom du som inte ser någon framtid. Inte har någon hopp. Jesus säger, kom. Jag vill lyfta bördan av. Och du ska få ett helt nytt liv. Amen. Amen. Jag tackar dig Jesus för den oerhörda nåden. Jag tackar dig mäktige levande Gud. Jag tackar du ser till det som inget är i världen. Halleluja. Jag tackar dig för läkedom, för frälsning, för helande, för upprättelse. Tack för att du är den gode herden. Du är den som söker. Du är den som finner. Halleluja. Tack och lov. Amen. Jesus. Amen. Tack ska du ha då. Ja, jag är glad för att Kalle kom. John kom hit till mig. Maria
Det är ett tungetal om du aldrig har hört det för. Jag känner dig från födseln. Det var mig som tegnet dig i min hand. Och jag har en plan med livet ditt för att du var ett litet foster. Jag känner